Att få en kortfattad bild av minnesprocessen är inte så dumt för att få kunskap om hur ditt minne fungerar. Ofta låter det som att minnesprocessen är en del, men den består faktiskt av tre delar som kallas för inkodning, lagring och framplockning. För att minnet ska fungera krävs det att de tre delarna samverkar. Och det är faktiskt en aktivitet att bearbeta något så att det fastnar i minnet. Och det krävs att alla tre delarna samarbetar. Du kan tänka dig minnesprocessen som att skriva och spara ett dokument på en dator. Inkodningen är då jämförbar med när du skriver ett dokument. Och lagringen är när du sparar det i en mapp på datorn. För att du ska kunna plocka fram dokumentet gäller det att du har skapat minnesledtrådar som leder dig fram till minnet. Att lägga något på minnet kräver alltså en aktiv handling. Det krävs mer än att passivt lyssna eller passivt registrera orden i en lärobok när du läser. Det krävs en ansträngning för att skapa minnen, även om du gärna skulle vilja att informationen sipprade in och stannade kvar i hjärnan. Grundregeln är att ju mer du aktivt bearbetar den nya informationen, desto starkare minnen skapas. Koppla det lästa till dina egna kunskaper och erfarenheter. Skapa gärna inre bilder. Man skulle kunna tro att minnesmästares hjärnor har en specifik struktur, men det har de inte. Däremot är de skickliga på att använda aktiva strategier för att minnas.